Ja, nu är de här. Mojo John. Som vi har tillverkat tillsammans med Lugafo i Tjeckien. Lugafo är en fabrik som är svinduktiga på att svetsa. Och vi blev väldigt imponerade av kvaliteten när vi var där och hälsade på dem i deras fabrik. Vi har fått vara med och tycka till och skapa våra egna modeller. Och här är två av dem. 1450 PV och 1450 BV. Och de ska vi gå igenom nu. 1450 PV och BV är 430 cm långa, 187 cm breda och väger cirka 170 kg. De har en motorkapacitet på 25 hästar och det är långrigg. Det är alltså lite högre akterspegel på de här jämfört med andra mindre båtar. Det är långrigg som gäller och därmed kan man också få eltrim och tilt på sin Mercury-motor. Så fråga om det. 1450 PV och BV är gjorda av 2,5 mm marinaluminium. Det är 2,5 mm rakt av. De är skumfyllda i alla tofter och osänkbara. De är svetsade, inte popnitade de här varianterna. Det här är alltså det större segmentet i våra Mojo John Boat-serie. Vi har även 13-38 och 12-38, lite mindre takräckesbåtar som man kallar det för. Det finns ett annat klipp på om ni vill kika på det. Nu står vi vid 1450 BV och BV har en mitttoft tvärs över med ett stort förvaringsfack. Har en bakre toft, en stor motorbrunn, en främre toft och kommer med ett fäste för en frontmonterad elmotor som standard. Förvaringen i mittentoften. Mega stort. En hög kant. Här kan man om man vill även sätta en gummilist om man vill ha upp kanten ännu högre. Men det här funkar jättebra att få bort vattnet ifrån och rinna ner i förvaringen. Ordentligt med plats. Nu har vi inte testat och jag har heller inte mätt det här. Men det är gott om utrymme. Så ni ser en väldigt bred båt det här. Alltså 50 tum i bredd jämfört med kanske en Grizzly som är en 16-48-48 i bredd. Det här är alltså en bredare båt än en standard Tracky Grizzly. 14 fot, lite kortare då. Fyller ett jättefint tomrum där vi inte har kunnat erbjuda några båtar på några år nu. Bra size, ingen takbåt direkt för den väger 170 kilo. Men att ha på en lätt enkel trailer, som i det här fallet en 750 obromsad trailer. Helt suveränt. Enkel att traila runt med och går väldigt grunt såklart. Och båda 1450-varianterna, de är svetsade. Och på sidan här så har vi en pressad list, vilket gör att hela skrovsidan blir kralligare och inte blir lika plåtig liksom. Och på insidan så har vi då balkarna som går tvärs över, som är svetsade på plats. Vilket gör att den är väldigt, väldigt robust den här. Den ger inte vika. Och det är som sagt 2,5 mm aluminium i den här, vilket är ganska grovt för att vara en sån här typ av flatbottnad John Boat. Dyvikan sitter bra monterad här i ett av de här pressade steglisterna. Enkelt att få ut vattnet här, bara tippa den lite grann åt sidan och sen ställa upp trailern lite grann. Dra ut den. Enkelt att komma åt, sätta i också. Grov förstärkning här på akterspegeln. Rejält knä som man kallar det för. Och det här är som sagt en hög akterspegel. Så att här kan man ha en långriggad motor. Går vi över till 1450 PV. Och PV den har ingen mitttoft. Den här är en modell som verkligen är customiserad efter våra önskemål. Den har ett väldigt stort spindäck fram med jätteförvaring. Så istället för uppdelat med en mittentoft så finns här en extra förlängning. Får ett enormt stort spindäck med en stor lucka. Jättemycket förvaring. Sen finns urtaget här emellan för att stoppa in grejer ytterligare längre in. Om man har grejer man kanske inte riktigt behöver komma åt hela tiden så finns det utrymmet. Här ser ni pluggar för skum. Det är skumfyllt här under. Även i bak. Sen tillkommer även, förlåt, ska även vara standard med ett elmotorfäste, ett frontmonterat elmotorfäste här. Sitter inte just på den här, men kommer att vara standard när ni beställer en sån här båt, även denna modell. Och här kan ni som sagt se vilken enorm lucka det är, förhöjd kant, dränering i hörnet, ett svetsat rör, ingen plastslang som lätt täpps igen. Mycket golvyta,
öppet. Kommer även finnas golv att lägga i och köpa till. Marine floor finns färdigmallat till de här modellerna. Så att det är bara att ni beställer det om ni vill ha lite mjukare. Det är ju väldigt populärt på våra Tracker Grizzly-båtar. Och kommer även bli det på Mojo John. Helt övertygad om det. Ifall ni undrar vad det här är. De här kanalerna som går hela vägen bak. Så är det så att den här båten är förberedd för att kunna montera en pulpet. Det kommer ni också kunna beställa om ni vill ha det. Så pulpet, ratt, en fjärrstyrd motor med andra ord. Ytterligare förvaring. Något mindre, men det är skumfyllt på båda sidorna. Så det här får vara lite mindre. Men det får nog plats bra gäng beteslådor i den här. Också dränerad med ett svetsat rör. Lucklås, förstärkning. Jättedäck här i bak också. Som ni ser. Och här har vi motorbrunn som är från början då helt stängd. Vi har ingen skiva eller någonting sånt vi behöver lägga på här. Utan den här luckan finns från början. Och en schysst liten vajer där och hakar så att den inte faller framåt. Helt suveränt. En annan detalj är att det sitter svetsade antag i aluminium. Fyra stycken, två i fram, två i bak. Rejält, ingen plast. Våra Mojo John är inte att förväxla med andra liknande takbåtar och John Boats på marknaden. De här är för sin storlek ordentligt byggda, rejäla, superfina svetsar. De är uttänkta för specifika ändamål. Just att vi har varianter som har mitttoft eller utan mitttoft, stor förvaring och sådär. Standard med elmotorfäste fram och så vidare. Om ni är intresserade av att få en offert på de här båtarna, gå in på mojoboats.se, klicka under offertförfrågan, klicka i vilken utrustning ni vill ha och skicka iväg förfrågan till oss. Eller mejla direkt till info@mojoboats.se. Ha det så bra!